Så, då var vi här igen. Tredje året av tre för min del. Och vi hade förmånen i Helsingborg att få arrangera ett sånt här erfarenhetsbyte i våras. Vilket var jätteroligt också att få vara med och arrangera. Så ta tillfället i akt. Jag ska berätta lite grann om vad vi har gjort i Helsingborg. En liten tillbakablick kring hur det började. Om vi kommer åt grejerna som vi ska via nätet. Jag gissar att vi är uppkopplade på den här datorn, va? Ja. Ja. Så tänkte jag att vi bara ska visa lite skarpt hur det faktiskt kan se ut idag. Det som vi i Helsingborg kallar för skolportal. Som inte är några konstigheter överhuvudtaget. Utan en skolfederationslösning där våra leverantörer finns tillgängliga. Och då är allihop anslutna via skolfederationen som innebär att man kan nå de här systemen. Utan att logga in och ut i dem. Så, ja, där måste man göra så, ja. 2008 så gjordes en upphandling i Helsingborg. Digital dokumentation av och för elevers lärande. Och den resulterade i att vi började jobba med den digitala dokumentationen och man dokumenterade kring utvecklingssamtalen. Och det var egentligen där det började med att man började se över det här med att man använde ett digitalt stöd för de olika verksamheterna. Den här får man liksom bråka lite med. Och sen så gick det ju ganska snabbt. Antalet datorer, verktyg ökade ganska snabbt ut i verksamheten. 2010 så satsade man på en av våra gymnasieskolor på en en-till-en-satsning. 3000 datorer pumpades ut ganska så snabbt. Och det började bli ett väldigt tydligt behov utifrån verksamheten. På att nu har de varsin dator. Var ska de lämna in sina uppgifter? Vi har inget smart ställe. Ingen bra webbplats. Utan vi kör fortfarande med USB-minnen. Och de kommer springande med grejer. Och de mejlar uppgifter till eleverna. Så. Det började komma krav från verksamheten. Det tisslades och tasslades. Man vill ha allt på ett ställe. Vi vill att det ska vara kvalitetssäkrat. Det behöver vara rollbaserat, man ska veta om det här är en mentor, man ska ha gruppstyrning, ni vet, ni känner till alla de här olika sakerna. Det som pratades om här tidigare kring basattribut och sånt, jag fattade inte ett spår av attribut, jag hade ingen aning om vad man skulle ha det till. Den här resan har gjort att jag förstått att det inte är så himla komplicerat som jag trodde. Det är helt enkelt bara att man vill veta vad det är för någonting. Man behöver veta att det här är en elev, det här är en elevgrupp. Och den här elevgruppen har de här undervisande lärarna, till exempel. Som är sådana där väldigt enkla saker. Jag kan ta en liten parentes där. Vi valde i Helsingborg att faktiskt inte göra det här så märkvärdigt. När vi tittade på instruktionerna som fanns då på Skolfederationens sida så kändes det som att alltså, det här kommer att ta flera år innan vi har identifierat alla attribut som vi kanske eventuellt kan komma att behöva i framtiden. Så att vi valde att bara utgå ifrån de nödvändiga, vilket var väldigt få. Så att vi, eftersom vi hade rollbaserade system så blev det här väldigt enkelt. Så vi hoppade ut i det här och kastade oss utan hängslen och livrem, trodde vi. Så allvarligt var det egentligen inte. Och började jobba, började agera istället för att planera så jättemycket. Jag ska berätta lite mer om det sen när vi kommer till själva projektmodellen. Det dök upp en massa sådana här olika saker. Inlämningsmappar var ganska centralt. Och det berodde naturligtvis på att en-till-en-datorerna och gymnasiets krav. För det systemet vi använde i verksamheten då hade just då inget stöd för gymnasiet. Vi förstod att det här behövde vara någonting som var personligt anpassat. Vi förstod också ganska tidigt att det kommer nog inte att dyka upp ett liksom allfrälsande system på den svenska marknaden som kan ge oss allt det som alla våra barn i alla verksamheter behöver. Vi har ju från förskoleverksamhet upp till och med gymnasiet i samma förvaltning i Helsingborg. Så vi förstod att utifrån alla de här individerna, alla de här vårdnadshavarna, små barnen, tonåringarna, pedagogerna, så kommer det att vara en väldigt massa olika behov och önskemål. Så vi ville på något sätt hitta en lösning utifrån de här olika rollerna och behoven. Och det hela mynnade egentligen ut i projekt Skolportal, som vi kallade det för, som hade två huvudspår. Det ena var att upphandla den här funktionaliteten som saknades. Det blev
upphandling av en lärplattform. Och den andra delen, det var det här spåret att man ville kunna nå alla administrativa och pedagogiska system ifrån en ingång. Och det blev egentligen så småningom anslutningen till Skolfederationen och en single sign-on-lösning som Visma har hjälpt oss i Helsingborg att fixa till. Och vi jobbar i Helsingborg efter en ganska klassisk projektmodell, och givetvis när vi skulle köra igång det här projektet så arbetade vi efter en ganska så klassisk modell som sagt. Jag har projektlett det här projektet som pågick i 2,5 år ungefär. Och jag har skrivit det här som följdes då det var möjligt. För det skiljer sig lite grann när man ska implementera saker i skolverksamhet. Det är inte som att implementera en teknisk produkt, ett tekniskt system på ett IT-företag eller något annat. Utan här handlar det om att våga vara och att verkligen anpassa sig efter verksamheten. Att vara flexibel, att försöka titta på. Det är inte jättenoga att man följer alla punkter i projektmodellen. Och det säger jag nu också, eftersom vår projektmodell ligger ute som exempel, så är det extra viktigt att man förstår att det här är absolut inte några sanningar. Utan vad händer ute i vår verksamhet? Är det nödvändigt att göra en SWOT-analys? Ofta är det bra, men det kanske inte är det. Kanske är något annat vi ska göra just nu istället. För att ge så god effekt i vår verksamhet som möjligt. De här behoven som kom från verksamheten sammanfattades med hjälp av en referensgrupp i en kravspec. Och det gjordes en upphandling, och det var det spåret som upphandlades som handlade om lärplattformsfunktionalitet. Och vi jobbade vidare i det här projektet som jag sa, som man brukar göra med en styrgrupp, en projektgrupp som ledde arbetet och referensgrupper där vi hela tiden knöt an tillbaka ut i verksamheten. Och de här sakerna som ni kommer hitta som handlar om att vi lät verksamheten brainstorma. Det var med från alla möjliga, gymnasiechef till förskolepedagoger samlades i en hel dag faktiskt, där vi körde en stor brainstorm där vi kokade ner alla de här olika delarna och bröt ner till någonting som så småningom mynnade ut i en tidsplan och aktivitetsplan. Och vi förstod att väldigt, väldigt mycket i det här handlar faktiskt också om hur vi ska nå ut till vårdnadshavare, hur vi ska kommunicera elev till elev, vilket innebar att det blev en kommunikationsplan också. Och ansvaret för den här kommunikationsplanen har hela tiden legat ute i verksamheten. Det vill säga rektor har burit ansvar på sin egen skola för kommunikationen ut. Vi gick också in såklart i ett nära samarbete med leverantörer, Skolfederationen, med våra samarbetspartners i stan och med vår egen IT-enhet. Och hade inte vi haft den kommunikationen och den dialogen med vår IT-enhet. Och jag är ingen tekniker, jag är pedagog i grunden och har gjort lite andra saker också. Men har förstått att enda sättet att det ska fungera är att jag försöker att förstå. Och jag frågade och frågade och frågade. Och de tyckte nog ibland att jag var rätt så dum i huvudet, men jag bjöd på det. Och det, på ett sätt så gav det resultat, för till slut så började också jag förstå. Vad är det de behöver veta från IT-enheten för att det ska funka för Kalle som går där i trean. Så att vi har jobbat hela tiden mycket med det här. Vi hade en fantastisk kontaktperson på IT-enheten, Lars-Åke Nilsson, som också, han slutade inte förklara för mig när jag frågade. Utan han visste att hon kan ha glömt det här nästa gång, men vi tar det en gång till. Och det gav faktiskt resultat. Så sluta inte att jobba utifrån det där. För att det, och vi har idag när jag ringer upp och ber om någonting så har vi en kommunikation som funkar väldigt bra. Och vi är prioriterade från skol- och fritidsförvaltningen, känner vi när vi snackar med IT-enheten. Och vi kände någonstans då, okej, vi sa innan en personlig lärmiljö. Vi förstod att vi har ett antal olika leverantörer här. Vi har digitala läromedel, vi har Unicum, vi har Fronter, vi har Skola 24, vi köper Capita i Helsingborg. Vi hade en massa olika bitar. Vi ville på något sätt att dessa skulle hänga ihop lite bättre.
Det här var ju liksom det som vi tänkte oss med den här personliga lärmiljön. Vi ville inte sitta i knät på en av leverantörerna, för vi fattade. Försökte tänka framåt. Försökte tänka kanske inte så mycket som 5-10 år framåt, utan vi försökte tänka en liten kort bit framåt. Vi vill byta ut några av pusselbitarna. Eller vi blir tvingade att byta ut några av pusselbitarna. För vi är en kommun. Vi måste upphandla med jämna mellanrum. Avtal går ut. Vilket innebär att en ny upphandling kan innebära att vi får en annan leverantör. Så att det här behövde vara pusselbart. Lösa bitar som vi kunde plocka bort och stoppa tillbaka in. Men att det ändå skulle bli som en helhet. Och det här har jag redan sagt, att vi använde Visma för den här single sign-on-lösningen och Skolfederationen. Och som det ser ut idag, vi hade också ett krav på oss. Man ska känna igen sig, man ska komma via Helsingborgs webbsidor. Så man går till en vanlig helsingborg.se-adress och så blir man lite omdirigerad, men det märker man inte som användare. Som följer de mallarna som vi har i stan. Och när jag går hit, det är samma ingång för elev, personal och vårdnadshavare. Vi har valt två alternativ för vårdnadshavarna. Nu har jag ingen aning om vad tiden säger här. Det är lugnt, vad bra. För vårdnadshavarna, vi har dels så man kan gå in med mobilbank-ID e-legitimation. Men vi har också en lösning som innebär en direkt inloggning med en liten modifikation så att den gör en liten extra koll av vårdnadshavarna. Ni kan haffa mig sen om ni vill veta mer om det eller skicka ett mejl. Jag drar inte det nu, utan det är Visma som har hjälpt oss med det också. Så vårdnadshavarna kan komma in antingen med användarnamn och lösenord eller med sitt mobila bank-ID eller e-legitimation. Ska vi se om vi kan våga försöka oss på ta oss ut. Se om vi kan få en bild också. Är det någon Mac-kunnig person som kan hjälpa till lite? Ulrich, han. Ja. Så någonting. Tack. Så då. Nu är vi ute och skarpt. Samma vy. Lite annan text. Det som händer när jag går in, som mig här nu. Det här är ihopkopplat med vårt AD för er som tycker att sånt där är intressant. Samma sak för alla pedagoger och alla oss anställda. Så det användarnamn och lösenord som vi har när vi går in i datorn på jobbet. Det är samma som jag går in i här och byter jag, så slår det igenom i alla system. Och det här är ju liksom inte någonting som är något urmärkvärdigt eller designmässigt urläckert. Vi kanske kommer dit, man vet inte. Men det fyller funktionen. Vi har de olika systemen som vi jobbar i. Fler är på väg in. För vårdnadshavarna så ser det här lite annorlunda ut. För vårdnadshavarna, de ser inte det som handlar om de digitala läromedlen, för där är de ju inte inne. Ska de hjälpa sitt barn att göra läxan i ett digitalt läromedel eller något, så loggar barnet in och så jobbar man på det sättet istället. Unicom och Fronter och Skola 24 behöver däremot vårdnadshavarna in. Där jobbar man med både med utvecklingssamtal och dokumentation, elevdokumentation på olika sätt, och frånvaron i Skola 24 har vi i Helsingborg. Och det som händer egentligen när jag går in i systemet, det är att jag kommer rakt in här förhoppningsvis på min inloggning i Unicum. Och jag kan öppna upp systemen, jag kan flytta mig, röra mig transparent emellan om jag är redan inloggad. Det här innebär också att när jag har loggat in mig, om jag vill jobba med länkar, det var väldigt segt. Så kan jag länka direkt och rigga som lärare. Så att eleverna, till exempel om jag befinner mig i mitt klassrum inne i lärplattformen. Spelar ingen roll vad det står på den heller, eller hur? Det var det som vi sa innan, att det här är bara pusselbitar. Så att ni har säkert andra leverantörer beroende på vad era upphandlingar har visat. Så på det sättet så kan jag förflytta mig ifrån
de här och mellan de här olika systemen, antingen via flikarna eller om jag har riggat på något annat sätt in i systemet. Så det är så som vi har riggat och byggt upp det. Som sagt, inga stora svåra konstigheter, utan ganska så rakt och enkelt, ser likadant ut. Vi upplever att det är ganska så driftsäkert. Haft lite problem nu vid terminsuppstart faktiskt. Så att det, men i övrigt så känns det som att det flyter på. Och det, yes. Ja, vänta, vi tar en mick där ute. Ja. Är du färdig? Ja, det jag skulle säga är att den modellen nu som ligger ute, som är en hel del kring bakgrunden till det jag har pratat om. Där finns mitt namn och där finns Per Kristofferssons namn som kontaktpersoner. Så är det någonting där som ni lurar över, så är det helt okej att skicka ett mejl eller slå en signal. Så försöker vi att hjälpa till utifrån de erfarenheter som vi har. Vi hinner med en fråga där. Ja. Frågan är ganska lätt. Nej. Okej. Annars pratar jag högt. Ja. Har ni valt att vårdnadshavare loggar in i system, inte tjänst, så då behöver de veta vad de ska göra i vilket system? Ja, det måste de veta. Och de har inte alla system heller, alltid. Alltså, till exempel så har inte vårdnadshavarna på gymnasiet så använder man inte Unikum i dagsläget, vilket innebär att då behöver man ju känna till att det är front jag ska in, om det var så du menar. Ja, och ibland kan det väl vara att vissa tjänster frånvaro skulle kunna vara i ett system och betyg i ett annat och sådana saker. Då ställer man krav på vårdnadshavaren att veta vart de ska göra vad. Ja, som det ser ut i dagsläget. Skulle kunna gå ändras designmässigt så att man istället på första sidan för att det står skola 24 så skulle man ju kunna skriva frånvaro istället. I dagsläget så har vi inte som sagt jobbat jättemycket med designen, utan försökt att få den tekniska funktionaliteten att hamna på plats. Men jag tror att det kommer hända saker där också. Det här med skiftet, att vårdnadshavarsidan ser annorlunda ut från lärar- och elevsidan, att man ser färre system. Det är en nyhet nu som Visma har jobbat fram under sommaren. Så innan sommaren så såg det likadant ut för alla. Så det här är en kontinuerlig levande process. Och det är egentligen det som jag vill fortsätta med. För nu snurrar hjulet på ett varv till i Helsingborg. Precis exakt just nu så sitter referensgrupper ifrån de olika skolformerna, arbetsgrupper, och tittar på vilka behov har vi i vår verksamhet av ett digitalt stöd. Vilket innebär att vi är tillbaka ungefär där vi var 2008 eller 2010 när vi gjorde de andra sakerna. Om man tittar på hur ser behoven ut idag. Så kanske inte likadana ut. Så vi gör en ny behovsanalys som med största sannolikhet kommer leda till en ny kravspecifikation och en ny upphandling. Och den kommer vi naturligtvis, resultatet av den kommer naturligtvis att pusslas in här. Väldigt enkelt och smidigt hoppas vi i det här pusslet. Tusen tack. Tack.